Både Stefan Löfven och Magdalena Andersson har beskrivit Sverigedemokraterna som ett nyfascistiskt parti. Det är ett parti som ju inte står för den grundläggande värderingen att alla människor är lika mycket värda. På Sverigedemokraternas kommun- och landstingsdagar i Västerås bemöter nu partisekreterare Björn Söder stats- och finansministerns sätt att etikettera partiet. Jag tycker det är väldigt anmärkningsvärt att en statsminister och finansminister använder sig av sådana epitet och beskyllningar. Och jag tycker att man borde be om ursäkt. Jag vet inte vem som hittar på de här begreppen och definierar dem, men uppenbarligen finns det någon som gör det för att det ska passa in och slå mot Sverigedemokraterna. Men jag tycker det är häpnadsväckande att man använder sådana epitet. Vi är ett konservativt parti och konservatismen har ingenting och kommer aldrig ha någonting med fascism att göra. Att Sverigedemokraterna bröt mot praxis och fällde regeringens budget med extra val som följd har lett till stor ilska från höger till vänster. Man menar att SD satt Sverige i en svårlöst parlamentarisk situation. Men Björn Söder menar att Sverigedemokraterna inte är de enda som brutit mot praxis. För det första så är det ju Socialdemokraterna först och främst som har brutit mot praxisen genom att de förra året tillsammans med oss bröt ur delar av alliansregeringens budget och rösta ner. Så att frågan är vilken praxis man ska följa. Sen har vi ju till exempel inte blivit insläppta i kvittningssystemet. Det är en praxis också att alla partier i riksdagen ingår i det. Och vi menar på att ska vi följa praxis till punkt och pricka så menar vi på att då ska man också respektera och låta oss få vara med i alla sammanhang där det är praxis att vi är med. Så att all den här praxis som man pratar sig varm om nu har man inte själva följt. Och i det här fallet så tycker vi att det som står över all praxis och står över huruvida vi själva kommer att behålla en vågmästarroll eller ej, det är att prioritera Sverige och att rädda Sverige.